God morgon! Här brukar jag och Andreas under vår semester gå iväg och få en liten morgonkaffe. På ett litet kaffehak här borta, väldigt trevligt. Vi går och tittar lite på vad som händer här. Man märker av om det har varit en söndag. Man märker av att det är tisdag, det var fars dag i Thailand igår. Det kommer sen. Ja, lite selfie-mode där. Jag vet inte hur mycket det hörs in i kameran. Om det är bra ljudupptagning. Men. Det kanske var alla borde ha en sån kamera på sig för att man blir påkörd i banken. Yeah. Personal dashcam. Om 20 år kommer denna videon vara riktigt kul att titta på hur saker och ting har förändrats i denna gatan. Kanske är denna byggnaden kvar. Den är ju redo för att rivas. Är denna katten här lika sur som han ser ut att vara fortfarande? Tvätterian är kvar, tror jag. Robotar som gör det här på. Ja. Oh, en vacker byggnad här. Kommer den stå kvar, tror jag. Hyresgäster. Är detta färdigbyggt på andra sidan? Det är ingen som vet. Det är ingen som vet. Bangkok Boulevard. Några lyxboende här inne. Har jag köpt ett hus? Har jag köpt ett hus där till? Lumpini Place här. Massa lägenheter, små jävlar. Lite dyra. Detta är Gösta. Gösta ligger här och slickar sig på kuken. Här är lillebrorsan Bertil. Lokal kaffeshop här. Vad sa du, bro? Ja. Ska vi in här? Seven-Eleven här. Andreas ska ha lite på Power Sweat, gissa på om det finns. Problemet är att det är några västerlänningar som har köpt upp allt. Håller ju inte. Har ju inte fyllt på ju. Ja, men vi kör Fixie Mini på den sen. Det sa väl gud. Tillbaka till kaffet. Här har vi kaffekäpparna här borta. Intanin. En kedja. Både jag och Andreas verkar föredra det märket. Har smakat väldigt bra genom landet. Där vi har haft det lite här och där. Vi ser om det är öppet idag. 66. Perfekt. Har vi traditionell thailändsk frukost. Kaffe.
bönen är väl uppfunnen på en ö här tror jag. Och detta är en thailändsk bulle. Jag vet inte varför de kallar för croissant på franska. Men det är säkert uppfunnet här, tror jag. Hej så hej. Hej så med och hej. Hej så med och hej. Hej så med. Pappa. Men så hej. Yes. Yes, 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 yes. Good job. Good job. Good job. Good job. Jaså? Thank you. Nu är vi på väg till flygplatsen för att leverera Andreas till flygplanet. Hur är det då för fanskapet? Jag skulle inte säga det är sorgligt, men det är väldigt tråkigt för vi har haft det väldigt trevligt ihop. Men ja, det är så med resor och äventyr. All good things have an end. Utom kameran, den har två. Yes, yes. Leia tappar någonting. Andreas hjälper Leia med att ta upp grejer som hon tappar. Som vanligt under denna tiden tillsammans. Ja, det är kvinnorna vi har liv som styr. Ja, 100%. Och det är skönt det. Ja, älskling. Ja, very good. Gajali, ha. Det är pappa Gajali. Låt mig boka till samma pass om like new big central station. En helt annan grej att se skylinen i den här vinklen. Ja. Yeah. Ganska trevligt faktiskt. Ja, du kan nära här. Du kan nära här. Och så wow, där framme är ju blått ljus. Det är jättevackert ju. I like it. You like it? I like it. That's good. Oh. Suvarnabhumi Airport. That's one heck of an airport. Har vi lite flygplan där borta om det syns. Det gör det kanske inte för det är buskar i vägen. Jag ska navigera här inne. Ja, så är mig. Ja. Det fixar du bra. Ja, du kan läsa i lo. Då ser, då fejser. Så är mig här. Så är mig. Look, airplanes. Lots of airplanes. Can you see them? Hell
pappa kungbin eller? Pappa, jag har tagit någon. Pappa, vad är du i kyrk? Mamma, du är ju. Det är en trevlig flygplats. Jag tänkte att Andreas behövde en avskedsed. En liten en. Det är min hand. Han ser nöjd ut. Hon är övertrött. Men det är bra för henne. Uppleva nya saker. Till och med flygplats är intressant. Bring my chicken. Like this.